Ja, nu står vi vid ett konstverk som heter Den lilla trädgårdsmästaren. Går precis vid Kungsleden som är ju en väldigt starkt trafikerad gata, vilket kan påverka en guidning ibland. Och den här lilla trädgårdsmästaren är målad utav en kille som kallar sig för Inti. Och Inti är namnet på den aztekiska solguden. Och när man då gör en guidning så står ju jag så här med ryggen mot konstverket för det mesta. Och så är det ju då, har jag publiken framför mig som ser konstverket. Och då kan man faktiskt lära sig utav dem som står och tittar, som tittar på konstverket från ett annat perspektiv. Så en besökare lärde mig någonting om det här konstverket. Den här killen, lilla trädgårdsmästaren, består utav två killar som man har satt ihop så här. Så tittar man på den ena sidan så är hans ansikte i ljuset och han är liksom lite kraftigare, armen känns starkare. Tittar man på den andra sidan så ligger ansiktet i mörker och armen är lite klenare. Så att det där hade jag aldrig sett om inte en utav dem som jag guidade hade pekat på det här för mig. Det är en fantastisk målning som jag gillar. Jag tänker på Carl Larsson när jag ser den. Jag gillar realistiska konstverk så. Och sen på den här pojken, på den här, vad ska man säga, skjortan eller vad han har, så finns det två knappar. Och den ena knappen är ett aphuvud och den andra är ett kranium. Och vill du veta vad de knapparna betyder så måste du gå en guidning med någon av oss.